Polly, vad säger du? Vad har du någon favorit dinosaurie? Min favorit är Triceratops. Varför då? Jag tycker den är så här, jag vet inte hur man ska förklara med hornen och det här tycker jag är så himla coolt. Ja, det är som en stor sköld. Den är lite lila. Ja, precis. Och den är lila. Den passar mig. Snyggt. Håller du då? Vad har... min favorit är en Stegosaurus. Det kan man ha istället för en trappa. En T-Rex! Ah, T-Rexen! Jag gillar katter. Det gör jag. Ja, smaken är som baken. Eller hur?